Jeg skriver her igjen. Her K er like med forendring I II. Dividerat med forendring I X. Det den som skulle titta. Og I A då, så har vi forendring I X. Börjar med B. Det 5. Och 1 igen. Minus 1. Och det 4. B. Förändring I I. Det I. Alltså 1. Förlåt. Minus. 6. Negativ 5. Så C. K är lika med förändring I I. Förändring I I är negativ 5. Alltså 5. Och förändring I X är 4. Det måste vara negativ 1,25. Om du vill svara I på decimal, decimalform då. Men om det är blockform, det räcker med den här. Ser ni att det är negativ? Den går ner. Från den punkten, den går ner. Så det måste vara negativ.